Arbetat under 20 års tid en fantastisk verksamhet här på Huleväg som vi nu vill sprida ut över landet och att fler ska få tillgång till. Så det är egentligen därför vi har startat spetsutbildningen, för att dels höja kvaliteten på de som är här och framförallt också att erbjuda fler att komma hit. Vi har en unik utbildning med väldigt mycket lärarledd tid. Vi har väldigt mycket bra lokaler. Vi har 3 egna slagverksensembler en gång i veckan. Så att egentligen har du slagverksundervisning varenda dag i veckan när du går här. Alla lärare har ju sina områden som man har gått långa utbildningar för att ha en jättefin grund att stå på. Vi har ju 2 stycken trumsetslärare. De har och nischat sig lite olika. Den ena är mera mot jazzhållet, den andra är mera mot rockhållet. Vi har ytterligare 2 slagverkslärare, där bland är det jag som håller i slagverksbiten. Jag har ju jobbat mycket i orkestrarna, vikarierat runt om i regionen. Jag har också gått på högskolan i Göteborg för att utbilda mig till slagverkare. Vi har ju, förutom att vara här på skolan och inspirera varandra, både lärare och elever, så har vi ju också ett nära samarbete med orkestrarna i regionen. Och då tänker jag först och främst på Göteborg Drum Corps och Got Motion, som ju är ledande i Sverige idag på indoor percussion. Det vill säga stora slagverksensembler som jobbar gränsöverskridande med olika genrer och instrumentgrupper. Och med dem så, ja, går man här på skolan så har man goda möjligheter att vara med och spela med i dessa exempel. Och det gör att man ytterligare inspireras och triggas av dem som är lite äldre och har kommit lite längre i sitt hantverkskunnande. För att här på skolan så jobbar vi jättemycket med att lära ut ett bra hantverk, du ska bli duktig på instrumenten, vi jobbar mycket med musikalisk bredd och instrumentell bredd. Vi jobbar med allting ifrån mallettundervisning via orkesterinstrument vidare över till världsslagverk som balinesiska instrument, vi har afrikanska, vi har karibiskt, vi har brasilianskt, vi har en batteria här som vi jobbar med och spelar tillsammans med genom alla klasserna. Och alla klasserna spelar också tillsammans och då kan vi vara mot en 20 slagverkare samtidigt, vilket gör att vi har väldigt fina förutsättningar att göra stora ensembler. Klasserna jobbar i mindre ensembler, vi kör duetter, vi kör soloverk och vi jobbar egentligen med alla genrer och alla instrument samtidigt som alla har möjlighet att fördjupa sig och utveckla sina egna färdigheter på just det område som man vill. Ständigt föreläsare här varje år. Vi har våra profilår. Ibland så har vi mälletår som i år. Då är Anders Åstrand här som jobbar med jazzvibra. Vi har Daniel Berg här som jobbar med mera klassiskt marimbaspel. Vi har Roger Karlsson som jobbar med orkesterslagverk. Detta gör att de som vill djupdyka på detta har möjlighet till det. Nästa år så har vi besök av andra från musikskolan som Mikael Andersson som jobbar med handtrummor. Vi har också år där vi jobbar med trumset och då har vi jätteduktiga och kända trummisar här som ja, verkligen har nått ett världsrykte som
absoluta toppdrömmisar. Förutom att vi jobbar här på skolan med våra lärare, tar hit gästlärare, så har vi också fortbildningar för lärare i regionen här på Hulebäck. Och dessa lärare får material att arbeta med, så man kommer tillbaks på en slagverksfestival som vi anordnar här på skolan i början av mars varje år, som numera kallas för Days of Percussion. Där tävlar en del grupper mot varandra, men vi har också en hel dag med workshops där då artister från hela världen kommer hit och ytterligare inspirerar våra elever. Men då är naturligtvis alla välkomna hit till skolan för att ta del av det digra utbud som vi erbjuder här på skolan.